två svenska lagkaptener i helgen. Vad säger du om svensk ishockey? Det säger väldigt mycket tycker jag. Har ju producerat väldigt många bra spelare genom åren och fortsätter göra. Svenska spelare respekterar där borta. De vet, jobbar, kan spela offensivt, kan spela defensivt, väldigt allrounda. Och framförallt tror jag att det är spelare som blir kaptener, att de, laget är det viktigaste. Så att det är väldigt bra betyg på svensk utveckling och vad Svenska Hockeyförbundet har gjort. Erik Karlsson och Gabriel Anderskog pratar mycket om er generations betydelse för deras. Vad säger de om deras generation? Jag tycker de utvecklas bättre och bättre. Jag tror det så är det väl generation och generation också. De tar för sig mer tidigare än vad vi kanske gjorde i våran karriär, både på och utanför isen faktiskt. Så att Landeskog var kapten när han var 22-23 år. Så att det tror jag inte hade hänt för 10-15 år sedan. Det är ett grymt tecken på svensk hockey och svensk folk generellt tycker jag. På tal om generation, Rasmus Dahlin kommer från Göteborg, en av våra största talanger. Vad säger du om han? Jag har inte sett den spela riktigt, jag har bara sett highlights, så det är fantastiskt alltså, att se en back som spelar som han gör och har den tekniken och skridskoåkningen och spelförståelse. Den hypen är välförtjänad tycker jag. Det är bara hoppas att hans utveckling fortsätter och att han kan hålla sig skadefri, så tror jag det kommer bli nästa svenska backsensation. Nästa Erik Karlsson? Ja, det vet jag inte om det är Erik Karlsson. Vissa likheter finns det, men de är också olika tycker jag på spelsättet. Men nästa svenska storback i alla fall.